Hej och välkomna ska ni vara tillbaka till denna fördjupningskurs om Josef. Vi är alltså i Gamla Testamentet 5 och det fjärde avsnittet där vi ska prata om där Josef sitter i fängelse. Vi är alltså framme i den delen av historien där Josef kastades i fängelse efter incidenten med Potifars hustru. Och det kan vara värt att komma ihåg att vid det här laget är Josef 18 år. Han fick arbetsuppgifter att utföra i fängelset och han behandlades väldigt väl. Det finns till och med indikationer som visar på att Josef kunde röra sig ganska så fritt inne i fängelset. Det dröjer några år, närmare bestämt tio tror man, innan det händer någonting som skulle bli början på slutet för Josefs tid här i fängelset. Två av faraos bekämpter. En munskänk och en utav bagarna kastas i fängelse för att ha begått brott för sin tidig tjänst. Man kanske inte kan kalla det brott, det är nog mer att de ansågs vara väldigt oaktsamma då och en kväll fått en fluga i sitt vin och han fått en sten, en liten pebble, en gruskorn, i gruskorn i sitt, i sitt bröd. De rika eliten hade munskänka för att säkerställa att man inte fick någon gift i drickat. Eh, mer utvecklades det för att munskänken skulle naturligtvis välja ut något som smakade gott. Men munskänken hade en väldigt viktig uppgift för en sådan som Faro i det att den skulle smaka på vinet och se efter vinet så att det inte var förgiftat. Att det då har kommit i en fluga skulle kunna ha skett när som helst under kvällen egentligen och ansågs väl möjligtvis som något mer ringa brott än det att man hittar ett större gruskorn eller en liten sten i brödet. Därför att ska du få in ett sten i brödet så har du varit mer oaktsam än om en fluga har flugit ner i vinet. Ja, kan ju låta som detaljer men det blir lite viktigt nämligen för utvecklingen av historien senare så kom ihåg det. Hur som helst så kastas de här två betjänterna i fängelse och de har varsin dröm en natt. Och de vaknade på morgonen. Josef är satt till att betjäna de här två personerna. Och han kommer in en morgon och ser hur de båda är nedslagna och bedrövade. Och det står i texten att de är bedrövade därför att de hade haft varsin dröm och ingen fanns där som kunde tyda den. Visserligen satt de i fängelse men det verkar som så att man hade haft tillgång till drömtydare och hela faraos hov av magiker. Och ingen även där, precis som senare i historien med faros dröm, kunde uttyda eh, drömmen. Josef tar tillfället i akt eller får en ingivelse tror jag är närmare till hans och säger Hörrni, ni, det finns ingen utom Gud som kan tyda drömmar. Berätta för mig om ni så önskar. Och ni känner säkert till historien med munskänken berättar om sin dröm om vinträdet och de tre vinrankorna. Och det var en berättelse om hur han då skulle återinsättas på sin plats. Och återvinna faraos fulla förtroende. Bagarens dröm var, av, var liknande men av annan art därför att den handlade om de tre vetebrödskorgarna på hans huvud som fåglarna satte sig på och tog upp. Och var då en berättelse om den dödsdom som skulle sen då verkställas tre dagar senare. Munskänken berättar om sin dröm och Josef förstår ju att här är det någonting på gång och Josef tolkar ju drömmen och säger att du kommer att bli återinsatt. Det som då händer är att Josef börjar berätta om hur han har blivit orättvis behandlad och han berättar om sin bakgrund som Hebre. Någonting som vi inte tror att han har gjort särskilt mycket men som han gjorde vid det här tillfället. Han vill till och med övertyga munskänken om att han aldrig skulle varit någon slav ens ifrån allra första början. Och eh, här får vi nu då veta hur Josef spiller sin historia så att säga till munskänken. Och det är första gången vi får reda på att han berättar den. När bröderna sålde Josef så ingick de en pakt och enligt judisk lag så om man gör det med 10 personer eller mer så inkluderar det hela samhället vilket även då inkluderade Josef. Och här är alltså första gången som han berättar sin historia, den här pakten till trots. Här kommer det en liten lustig kommentar, det är min åsikt, kanske inte så lustig men det här är någonting ni kan fundera på i era bibelstudiedupp och diskutera. Här menar nämligen rabbinerna att här gör Josef ett mänskligt misstag. Josef är nämligen inte en helt vanlig person och Josef skulle ha förstått bättre att det finns ingen annan än Gud själv som kan rädda honom ur fängelset. Och när Josef sätter sin tillit eller sitt försök till tillit till munskänken så går han alltså emot det som var Guds tanke. Här skiljer man på tro och tillit och beroende på vilken mängd tro och tillit man har blivit given så behöver man agera därefter. Och här påstår rabbinerna att för en man som Josef så kan man förvänta sig att han måste ha förstått att Gud var med honom genom hela hans liv. Gud var med honom i alla händelser och Gud skulle därför också vara med honom i, eh, i sitt eget frisättande. Det är anledningen till att Josef får sitta ytterligare två år i fängelset. Hur hårt vi ska dra den tanken är någonting ni som sagt kan fundera över men det finns en intressant poäng i att lägga sin tillit till Gud även i de svåraste stunderna. Nu är vi framme vid år 2230 efter skapelsen och högtiden Rosh Hashana. Det är det judiska nyåret och fara och drömmar och drömmer och vaknar alldeles bedrövad och även han kan heller inte förstå sina drömmar och ingen i hans omgivning klarar av att tyda hans drömmar för det försökte man. Vid det här laget så hade som sagt var Josef suttit 12 år i fängelse. Ett år för varje broder som förrådde honom och två år för det här lilla mänskliga fadäsen om vi säger så då. Och munskänken lägger ett gott ord för farao och, och förmodligen så räds munskänken sitt eget liv när han ser hur bedrövad farao är och han känner att han har inget annat val än att ge farao rådet att lyssna på Josef. Precis som frälsningen och Messias själv som ska komma hastigt och oväntat så rusar man ner för att hämta upp Josef, vers 14. Han ställer sig omedelbart i läge och säger Jag kan inte det här men den som är större än mig kan och Farao berättar för Josef sina drömmar Josef tyder drömmen och han förklarar den i detalj om sju svåra år som ska komma efter det att sju mycket goda år för ska komma och Josef tyder drömmen och inte bara tyder utan också ger Farao råd om hur han ska hantera det här vi ska komma ihåg nu då att 18 plus 12 år, att Josef är 30 år gammal. Han har suttit de senaste 12 åren i fängelse som slav, främling, brottsling till nationens främsta makthavare och nu ger han Farao råd. På någon märklig, på något märkligt sätt så efter lite överläggande med sina närmaste så öppnas faraos hjärta och han ger Josef all den makt som är nödvändig för att han ska kunna eh, genomföra det som han har rådgivit farao. Josef installeras med buller och bång och alla auktoritära prominenta positioner i samhället måste fastställas ordentligt och så även här. Och det räcker alltså då inte bara med att farao installerar Josef ger honom sin skrud och sin ring. Utan med parad, buller och bång så visas han upp för folket eh, som den nya vicekonungen är en översättning. Att Josef fick faraos ring ska inte underskattas utan det betyder alltså att han fick en ring och med ringarna förr så använde man det som sigill. Man alltså stämplade avtalen och dokumenten och genom att han hade faraos ring så kunde han alltså göra affärer i faraos namn. Detta lagen till trots. Det var egyptisk lag att en hebre, en slav, en tjänare, en utlänning i det egyptiska Igen, inte kunde resas upp till den här positionen. Faro hade alltså gjort ett undantag och det var förmodligen därför han behövde rådgöra med sitt äldste råd innan han kunde installera Josef. Josef förs fram med buller och bång och folkmassorna ropar 'Avrech! Det består av två ord och betyder fritt översatt 'ömsint fader'. Eh, han spelade på Josefs ålder som sagt var. Vi pratar här i en tid där man kunde leva uppemot 150 till 200 år. Och Josef är 30 år där han står på sin vagn. Kunglig skrud med faraos sigill. 12 år historia i fängelset, genom folkmässorna och en helt ny tid står framför honom. Guds plan var verkligen i verket och hur han återförenas och upprättas kommer som sagt vara i de nästa kapitlerna här. Glöm nu inte att trycka gilla, glöm inte att prenumerera så att ni inte missar någonting och tack så mycket för att du tog dig den här tiden.